kör! Avila! Du har köpt slut på dem här nu. Ja, nu är de. Nu tror jag att ni är rätt slut, va? Efter 3 intervallpass. 45-15, 30-15 och 15-15. Kan du berätta vad du gör nu, Anna? Ja, nu har vi tagit mjölksyretest. Mm. Laktattest. Annars kan man ha den. Efter träningen. Om den är... För att se, titta på mjölksyrenivån. Faktiskt kul att vi också får liksom testa det här, för att precis som man säger, det handlar ju om medvetenhet och man kan ju träna bättre. Även om vi alla kommer från olika sporter, om vi testar lite mer så att vi vet vart våra egna gräns går. Mm. För att sen kunna ta hem det och sen jobba på det hemma och veta liksom, här ligger min nivå för maximal mjölksyra och liksom, här ska jag ligga i pulsen och allt det där. Så att jag tycker att det är jättehjälpsamt.